Jaha, då är titta, titta! Nej, men du... Hur många är det? Hoppar överallt. Kan man hålla i dem? Ja, fråga. Är de farliga? Nej. Kom! En krona i vägen. Kolla, groda! Alltså, du har en precis under foten. Så här. Trampa inte ner. Nej, jag rör mig inte nu. Jag ska resa på det. Ja.